Azizam, gå ut lite. Du bara sitter hemma hela tiden. Du behöver frisk luft. Mm. Vadå? Du måste röra på dig. Jag ska. Det du säger alltid. Gå och leta efter ett jobb. Du kommer att gå under snart efter så många år. Jobb? Vilken jobb? Hur många jobb har jag sökt? Vad fick jag för svar? Tack för intresse. Blä, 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 blä. Vilket jobb som helst. Du kan fråga dina kompisar. Varför är du så envis? Jag ska. Jag ska gå ut. Jag ska få luft. Jag ska gå långt, långt bort. Jag vill inte, mitt Hussein, gå långt bort. Jag vill dig hos mig. Ja, borta är bra. Men hemma är bäst. Ach, man kan inte prata med dig. Vad gör du? Bara. Ah, ja. Du är svensk, kan titta på sådana nyheter. Ah, man kan inte lita på dem. Från och med nu ska vi se bara svenska nyheter. Du frågar inte min åsikt. Jag ska mappa. Azizam, du jobbar inte. Ja, men det spelar ingen roll. Va? Svenska män vabbar. Och jag är svensk man nu och jag ska vabba idag. För du vad? Du kan hjälpa mig att handla. Okej? Okay? Ha? Handla, kom, kom, kom. Ja, men då rekommenderar jag sill och prinskorvar och köttbullar och skinka och kräftor. Och vill du ha något riktigt traditionellt? Mm. Kåldolmar. Ja, visst. Ja. Och fläsklägg med rotmos. Ja, det finns så mycket gott att smaka på. Vad trevligt det här ska. Ja, det ska ju vara fint, ja, det här. Vad är det här? Vad är det här? Är det svenska sånt? Det handlar jag alltid. Ja, men det handlar ju alltid för mycket mat. Svenskar handlar lagom för mycket mat. Sluta bråka med mig. Okej? Okay. Varför du vill bli så svensk? Alltså, varför blir jag svensk? Vill du veta varför? För att svenskar tytar inte i trafiken. Och deras släktingar kommer inte hälsa på hela tiden som dina släktingar. Och dessutom, svenskar skriker inte. På lördag, jag och Sonja ska gå på en restaurang. Vi kommer lite sent vid midnatt. Midnatt. Ja, det kan gå precis vad du vill. Vi är ju svenskar nu. Förresten, nu när vi är svenskar. Jag hörde att svenska män lagar mat, tvättar och diskar. Och kvinnorna jobbar. Det här har du missförstått. Du har redan ett jobb. Var då? Här, hemma. Ove, jag har en fråga. Jaha, vadå? Hur är en svensk man egentligen? Ja, det är ju inte en helt enkel fråga. Jo, jag har ett exempel faktiskt. Om du hör någon på stan som skrattar väldigt högt, då är det inte en svensk. Utan då är det nog en norrman. Hej, hej. Snarare, ja. Eller på bussen. Om du sitter där ensam och bussen är tom annars. Och så kommer det på en passagerare. Och så sätter sig han eller hon precis bredvid dig. Då är det verkligen ingen svensk. Hejsan. Ja, jag förstår precis. Men hur är en svensk då? Ove, hur mycket känner du? Va? Min kompis Sonja tänker det är jätteviktigt. Okej. Okay. Ja. Nej, men jag tror faktiskt jag måste tänka på refrängen lite grann. Det är dags att gå hem. Jättetrevlig fest. Verkligen. Ja. Fint bjudet. Ja. Nej, men vi ska väl också tänka på att gå det. Ja. Då är morgon också, men verkligen jättetrevligt. Ja. God mat och mycket intressant. Ja, mycket intressant. Tjena, Ove. Vad länge sedan.
Hej, ja det var det verkligen. Hej Ove. Hej, hej. Ja, ni känner Hasse va? Min granne. Hej. Hej, Mia. Hej, Mia. Hasse. Hej. Hasse har just blivit svensk. Blivit svensk? Ja. Ja, vi är på väg över till Hasse nu så. Ja, välkommen. Ni kan följa med om ni vill. Ja, det vore trevligt att se hur ni har det. Ja, ganska viktigt möte med mig. Alltså, du skulle kunna göra för min skull, eller hur? Sisan. Förlåt. Vad har jag gjort? Du gjorde allt för mig. Du gjorde allt för flickorna. Vi är tillsammans här. I ett nytt land. Men jag är vänner. Hasse.